Hej Patrik. Hej. Välkommen till Linköpings fallskärmsklubb. Tack. Det är fallskärmshopp på gång. Mm. Bör du bli nervös? Nej, faktiskt inte. Faktiskt inte? Nej. Ja, vi har ju stått och kollat på lite grann här när ni flickvän hoppade för lite stund sedan. Om hon klarar det så ska jag klara det. Absolut. Utan att komma ner gråtande. Så. Tuffa ord. Mm. Hård kille. Kommer han fixa det? Det tror jag. Det tror jag också. Vi ses om en liten stund. Ja. Is still awake, any wonder if all this fucking pain will make him stronger? Dream away. Tonight you feel